Samma ställe. Nej, vad fan. Vi satt inte ens på den här gången. Pam, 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 pam. Jag tror inte jag trakt nog. Jag trakt 5 istället för 6 gånger. Okej, wait. Håller med. Gamer juice. Förståeligt. Varför har Max bytt namn igen? Hålla. Cringe. Jag skulle inte säga. Ja, det är för att jag har coolt namn. Har du? Ja. Svampen. Nej. Det ser typ ingen sån här fucking co-op tower defense som är 3D. Det ska vara roligt. Bloons. Det är inte... Förlåt. Det är det du frågade efter. Du satte baren för lågt och jag gick dit direkt. Bloons är folk då. Jag tänkte inte på Bloons, men okej. Gamer juice, let's go! Let's go! All gamer juice, bro, all gamer juice.